Dagen Olsson, 45 år från Öland. 1,81, 89 kilo tung. Jobbar med datasäkerhet på ett av Sveriges största telekombolag. Vilket inte kräver riktig råstyrka men mycket hjärna och tålamod. När jag inte jobbar med datasäkerhet eller hemma på gården så jobbar jag extra på gymmet och hjälper folk att flytta sina gränser. Som ni sett så är jag envis, stryktålig och har vinnarskalle. Det är därför jag ska vara med i gladiatorerna. Jag menar, kan jag hantera en häst på 600 kilo så borde det inte vara något problem att hantera en gladiator på 100 kilo.